Lindbom, Teddy vänder spelet snabbt. En lite för mycket passningar där. Här kommer det i alla fall Paloma Andersson. Goalie. Ja, hon är duktig på halvdistansskotten, Coley. Olof igen. Bra gjort. Fint. In till Coley. Som vänder igen. Skjuter. Ja. Och så har vi bollen då och Weaver sätter en trea. Weaver hittar Elias i hörnet. Och det där kan ju nu. Laget som blir pressat också. Och stressar väl lite onödigt mycket då. Det är lätt att falla in i den trallen. Här kommer Klara Lundqvist, Holmqvist och Weaver. Och så har vi en ny trea som missar den. Hon tar sig in där. Hon får poängen på Lam Andersson. Elias får faulen. Det är bara 2 av 3, 67%. Hittills under säsongen. Klara Lundqvist. Får en spin av Holmqvist. Använder den, går upp, sätter 2 poäng. En annan Golov tar motsvarande stil för Mark, sätter 2 poäng. Axelsson släpper till Andersson. Ny miss av Mark. Gåström vänder spelet snabbt. Och det är det här Telje vill se och Bengtsson vill se. Golov, bra gjort. Och så kommer hon runt screenen igen, Åström. Och så sitter den där och det där spelet känner vi igen från Telje. Weaver. Larsson vänder tillbaka. Precis. Jansson. Och så Larsson i hörnet här nere. Mina damer och herrar, vi har ett resultat. Telje Basket vinner över vårt Mark Basket med siffrorna 83-65.